Ja, jag heter Emelie Rydfeldt Villander och jag är textilkonstnär. Har gått på Stenbyskolan och är medlem i Not Quite. John Sedenka och jag har samarbetat. Vi har pratat jättemycket om livet bara i största allmänhet och fått in lite ekonomi här och där. Och kommit fram till att vi har mycket gemensamt och att vi står lite olika politiskt kanske. Jag lyssnade på radio om en kvinna från Bulgarien som tvingades göra ett kejsarsnitt i Sverige och fick en räkning på 150 000. Så att det har utgått från det och att jag själv har spenderat tid på neonatal med min dotter under 2020. Och jag har pratat om välfärd och sådär, vad en människa kostar under ett liv och hur man kan räkna på saker eller cynismen i det hela. Så det är där någonstans det har blivit en installation. Ja, vad har jag tagit med mig? Jag tyckte att det var väldigt roligt att göra konst igen och att samarbeta med någon som inte gör konst. Att diskussionerna blir helt annorlunda. Och så har jag haft väldigt roligt. Det är nog det.